Hej och välkomna allihopa till den här första videon på den här nya kanalen. Mönster vi ska göra idag är i grund och botten Jon Hanssons laserräkan. Som jag bara har bundit dit ett par utav de nya Easy Shrimp Legs 2.0. Jons mönster har alltid tilltalat mig då det är ganska enkla fiskeflugor. Enkla mönster som tar relativt kort tid att binda men som fiskar otroligt bra. Och laserräkan har haft en plats i min box väldigt, väldigt länge. Ihop med en andra favoriter såsom vaskebjörn och lite annat. Men det tänkte jag att vi skulle gå igenom lite mer senare. Varför jag valde att addera ben till just den här räkan är för att delvis kom idén från när jag och Kalle Eklind fiskade tidigt förra april runt Uddevalla-trakten. Och då Kalle hade gjort en liknande räkna fast med då bara med ett sälhår i. Ursäkta harklandet och sånt, jag har varit sjuk här i veckan. Men, och det börjar rätta till sig nu, så nu tänkte jag att det var på tid att göra den här första videon. Så att, jag hoppas att det funkar ändå för er. Första flugan som sagt är den vi ska titta på här. Och i tillägg då så som sagt har jag gjort de här och så lagt in lite possum. Annars är det faktiskt exakt samma mönster. Materialen vi använder är en Unithread 6-0. Det här färgen tan. Jag kör ett Whiting Cocteleon-hackel. Det här är Medium Pardo. Tycker jag funkar ganska bra. Jag vet att Jon panden original med ett Cream Badger. Som jag vann, ett annat litet tips då, det är så jag band dem först innan jag hade skaffat Cocteleon. Och det var med ett vanligt grizzly-hackel som jag helt enkelt strippade halva hacklet för att få lite mer transparens så som Cocteleon-hacklen har från början då. En annan ska vi köra med Easy Shrimp Legs 2.0. Vi ska ha ett par räkögon. Jag tar ett par svarta på den här också. Det jag har bundit mina laserräkor med innan det är orange. Funkar jättebra. Sen ska vi köra det som egentligen har gett namn då till flugan och det är Laser Dub från Senjo. I Dark Tan och fluorescerande Hot Orange. Vi ska även ha lite Opossum från Futurefly i det här. Den här i Naturell. Jättefint. Krok kör vi från Arex. Vi kör på det här mönstret kör jag en NS-156 i storlek 6. Går ju att binda både större och mindre om man känner för det, så att det är inget konstigt. Men jag tänker att vi hugger ner dit och så fäster vi in en krok i stället och så kör vi igång då med det första mönstret. Då tar vi och fäster in bindtråden och jag lägger den en bit ifrån krokögat. Det behövs inte riktigt binda så långt fram i detta skedet. Och det man gör då är att man kan kontrollera så att man inte binder över med material där precis i början. Första materialet vi lägger in är lite dubbing. Jag kör Senjus, den här orangea, och det gör vi för att helt enkelt lägga ett litet fundament för benen. Så att de har någonting så att de inte roterar runt på krokskaftet. Dubba en liten kula här. Så att det binder ner. Vi kommer upp här igen och så ska jag visa ett tips som jag fick av Agne Sjöberg. Delvis på hur man binder in benen men även hur man kan poppa loss dem så här från formen. Så slipper man få de här fula märkena som blir när man klipper loss den utav gjutformen. Så att jag hänger mig ner här igen då så ska jag visa. En annan liten grej som jag gör är, vi har ju baksidan på den så har vi den här lilla räkskärten och den kan man bara klippa loss och så sätta in här då. Men jag har inte gjort det på mina. Jag tycker inte att det behövs egentligen. Men vi fäster in benen. Och då tar vi ett löst bindtrådsvarv. Och låter den rotera upp. Hoppla. Vi har inte ens på dubbingen som jag sa att jag skulle vara. Så ska vi se. Där. Binder vi fast den. Och stramar åt. Kolla så att den är där vi vill ha dem. Benen. Att himla hos den där harklande. Så, där hänger benen.
Som ni ser så binder jag dem väldigt långt fram här. Och det är delvis för att jag försökte binda in dem mitt på kroken, men det blir väldigt, väldigt knöligt att få till resten. Så att jag binder dem där, och jag vet många med mig gjorde det. Agne gav mig tipset som sagt till att göra det, så att det, och det har funkat väldigt bra. Vi tar ut lite Lazy Dub i fluorescerande hot orange igen. Lite grann så. Det vi ska göra nu är att vi vill ha maximal längd på fibrerna, så då tar jag och rullar dem lite. Rycker isär och fördelar om dem. Så får vi ut bra längd. Lägger dem uppe på här emellan benen. Binder ner med ett löst bindtrådsvar. Stramar åt lite. Tar och fäller tillbaka resterande utöver. Sprider runt, ser till så att de inte roterar ut. Där har vi den. Sen gör jag så att jag bara nyper ut så att det blir lite lagom. Nästa material tar vi opossum. Och det jag vill ha nu är att jag vill ha de här lite längre. Längre håren på opossumen. Så att jag klipper loss. Tar bort underhullet. Lägger det åt sidan, och då kan jag lägga en liten påse. Så får ni en fin dubbing. Sen tar jag och håller här över det mörka partiet. Och så drar jag i de längre fibrerna för att få ut lite längd. Håller ner dem. Rätta till alltihop så man får det bra. Sprider fibrerna med, genom att putta med tumnageln lite över. Binder ner. Klipper av en liten vinkel så vi får en bra tapering ut. Så. Har vi den där. Ska vi lägga in lite Lazy Dub. Den här gången i den lite dark tan färgen. Gör vi samma sak där. Ta lite mer än vad vi gjorde med den orange. Så. Samma procedur. Lägger över och håller fast. Löst bindtrådsvar över. Fördelar upp. Puttar ut. Binder ner. Så nyper man bara av det så här. Klipper man så får man jätteful kant. Det är ingenting vi vill ha. Sen ska vi lägga en litet fundament här med dubbing. Så då tar vi ut lite grann. Så dubbar vi som en liten kula, och det är för att ögonen ska lägga sig bättre. Få fäste och inte glida mot krokskaftet och bindtråden. Så stramar åt, och då kan vi, när vi dubbar på så dubbar vi åt det hållet, sen stramar vi åt dubben genom att göra åt andra. Och det som händer nu när man drar bindtrådsvarven är att den stramar åt sig dubbingen för varje var. Tar vi ögonen, och då finns det två sidor på ögonen givetvis. En sida är slät och den andra är räfflad. Och den räfflade sidan vill vi ha uppåt på flugan. Så måttar vi in ögonen där vi vill ha dem. Håller. Lägger några lösa varv. Justerar upp. Tittar var vi är. Så stramar vi åt genom att gå framåt lite tajtare varv. Och så kan ni lägga in ett drag neråt varje gång. När ni stramar åt. Och är vi där. Lägger på lite mer rubbing. Så ska vi fästa in våra tackel. Alldeles strax. Där. Så jag förbereder tacklet genom att ta bort det här lösa materialet som sitter längst ner. Och då lägger jag det, när jag säger att det är naturligt böjt, så den naturliga böjen, jag vill ha den bågnade delen uppåt på flugan. Håller fast stammen, tajtar åt, och så går vi ner. Binder över. Hårt hackelstammar, annars brukar det gå bra att bryta åt. Vi klipper av hackelstammen, går upp igen, tar vi ut lite mer dubbing. Vi dubbar ut kroppen här nu.
Det jag gör nu är att jag tar lite lagom med dubbing på. Inte för mycket nu alls, utan verkligen bara lagom. För att jag vill ha en tunn och fin kropp ner. Jag kommer ändå borsta ut dubbingen här sen. Så, dubba lite till. Och om dubbingen är lite lösare här så gör det verkligen ingenting, för att hacklet kommer sjunka ner fint i den. Så att vi räddar hackelstammen lite också mot tänder på fisken. Så, då ska vi hackla. Jag lägger först ett varv, två varv längst upp. Sen tar vi ganska glesa varv neråt. Vi vill verkligen ha en relativt lättdressad pluga, tycker jag i alla fall. Jag trivs bra med det. Lägger några varv längst bak. Håller upp. Ångar upp hackel. Toppen, hökelspetsen med bindtråden. Lägger tre varv. Viker allting bakåt. Så. Finner vi fast ordentligt. Så gör vi whip finish. Jag gör alltid två whip finish ifall den ena skulle haverera. Och sen lackar jag alltid mina huvud med flugan också. Ursäkta om det ser lite fumligt ut, men det är inte helt vant att binda med en kamera i vägen. Sitta på sidan. Så att, så. Då tar vi hackelspetsen och bara drar den rakt av bakåt. Så, tjong. Så, det ni kan göra nu, jag tänker inte plåga er med detta, men det jag brukar måla benen som ni såg på den andra flugan här. Och det är verkligen valfritt om ni vill göra det, men då det jag gör är att jag tar min hackeltång bara och så håller jag i benen och drar ut. Och sen tuschar jag med pennan. Duttar lite så. Men jag tänkte inte tråka ut er som sagt med det, utan det får ni göra själva. Om ni känner för det. En annan sak som jag brukar göra, det är att jag borstar alltid kroppen på flugan. Med en dubbelborste så här. Så knäcker man fiberstrålarna på, eller hackelstrålarna bakåt. Roterar runt, så gör vi samma sak. Så delvis borstar vi ut då den dubbingen som ligger. Så man får en bra transparens i flugan. Det ger ett livligare intryck i vattnet. Senius laser då blir jättefin i vattnet när den blir blöt. Sen avslutar jag alltid med att lacka. För vi vill ha en stark avslutning på flugan så att den inte går upp. Det, som sagt, det är ju väldigt valfritt om ni känner för att göra det. Man kan ju, vet, det är många som tycker om att limma med superlim. Och så vidare. Så att det, ja. Där är den. Ja. Där var flugan. Som sagt, tack för att ni valde att titta på denna. Och hoppas att ni fann den intressant. Jag tycker kan starkt rekommendera att binda upp laserräkan överlag. Och fiska med. För den är jättebra. Och förtyng den gärna inte. För jag tycker att den fiskar bättre när den bara hänger löst i vattnet. Och svävar liksom. Det är oftast då fisken tar den också. Det var det vi märkte med Kalles räka. När den fisken tog den jätteofta i stoppen. Och att den fick sväva sakta. Då plockade fiskarna. Så att det, följ mig gärna på min Instagram. För lite andra nyheter och sånt. Som kommer här nu. Alla material till flugan. Det hittar ni på flugfiskeshoppen.se. Jag kommer lägga en detaljerad materialbeskrivning under. Och även en länk till hemsidan. Så att det, och jag skulle verkligen vill jag ta tillfället i akt att tacka Eivin för allt stöd och all hjälp jag har fått genom att starta upp det här. Du är en klippa och jag hade absolut inte klarat det här utan dig. Jag kommer sitta och binda flugor med Eivin på Sporting ihop med två andra kompisar till mig. Oskar Gäster och även Kalle Eklind. Så att det kommer bli jättekul.
följ kanalen så får ni notiser när det händer något nytt. Och jag hoppas att det kommer komma rätt snart. Jag har lite roliga planer på gång här nu, så att det kommer inom en kort framtid. Lite andra mönster kommer komma ut också på sånt jag fiskar med och sånt tycker är intressant. Så att ja, det har det. Jag kommer sitta här nu och försöka få ut ett gäng mönster till er. Och även sånt till min egen box som jag fiskar med. Så tills dess, tills nästa film och så vidare. Ha det gött, njuta av en kopp kaffe, bind lite flugor. Och snart är det 1 april, det som de flesta västkustfiskarna längtar till. Så att, ha det gött!